Jaha, tycker tjockare. Ja. Tuna bia. Nej, det är inte. Du ska inte ha en karan. Så vad nåker vi ha? Vad? Nu känner du? Du gör det inte. Nej. Det har varit som att vi har sett tårar i ett par, i tårar i ett par. Nej, nej. Hör, du har det visst med dig. Nej, hon är kinden. Du gör det bra. Mm. Du gör det i ett par. Du gör det i ett par. Vad gör du i ett par? Du gör det i ett par.